Det här är en av idrottsvärldens doldisar. Sluggo, slägga, kulstötare. Han har kanske ännu inte nått de riktigt långa längderna, men vi har ändå valt att uppmärksamma honom för att han ska inspireras och kanske en dag kliva fram i rampljuset. Vad är ditt personliga rekord, Sluggo? Hur långt har du stött som mest? Va? Hur långt har du stött? Jag tror de bränner själva här bredvid. Det luktar. Känner du? Gör det det? Vadå? Brännvin. Bränner de brännvin? Ja. Känner du inte hur det luktar? Hur långt har du stött? Det är jävligt många som bränner själva. Hur långt har du stött, Sluggo? Oh, fan vet om de inte bränner själva i alla fall. De jävla snåljoparna! Vad är det? Bränner ni själva här inne eller vad fan håller ni på med? Va? Bränner ni brännvin eller vad gör ni? Hur så? Jag vill veta det. Men har väl inte du med att göra i så fall? Har jag väl. Har du väl inte? Det är olagligt. Vet jag väl. Varför gör ni det då? Vi bränner ingen brännvin här inne, har sagt. Det har du inte alls sagt. Ja, visst det. Men förresten, vad gör han där? Han filmar dig nu. Varför det? Därför att du bränner brännvin själv hemma i din lägenhet och nu kommer vi sätta dig där ute och bara helvete. Sluta filma mig! Stäng av kameran! Du rör inte den. Försvinn härifrån! Vi vill vara i fred. Vi bränner ingen brännvin, det var det dummaste jag har hört. Jävla sportfjump! Vad var det jag sa? De bränner själva, jag visste det. Hur långt har du stött, Sluggo? Det är samma sak som om jag skulle dopa mig. Då skulle jag stötta 25 meter. Men nu gör jag inte det. Jag följer reglerna. Ni ska också följa reglerna. Sluggo kastar slägga också. Men där har han inte kommit riktigt lika långt som i sin kulstötning.